hade köpt en Chevrolet från 63 och rev iväg mot stan och skulle se om där fanns något att sätta staken i, någon liten bryt med glöd och energi. Jag gasade på och flinade åt dem som blev rätt snea när jag körde om. Men plötsligt hörde jag ett jävla liv. Det var någon tokig bondafan som körde förbi. En Volvo, Volvo, en gammal risig Volvo körde om min fina Chevrolet. Volvo, Volvo, en skitig jävla Volvo. Jag höll på att svimma. En Volvo körde om en jänkare. Jag ställde mig på gasen och drog på och tänkte nu så ska den jävlen få. 360 hästars vrål och rök tog mig förbi den fan i nästa krök. På nästa raka varvade jag ner och tänkte inte på någon Volvo mer. Men när jag hunnit nästan in till stan så kom det någon och blåste om och det gick fort som fan. En Volvo, Volvo, samma jävla Volvo, samma bil och samma bondafan. Volvo, Volvo, sketna jävla Volvo. Hur mycket jag än gasade så kom den ändå före mig till stan. Jag gick till stan som fan med snabba ryck, men sen fick man gå ner till 50 knyck. Jag följde efter genom hela stan och vid stationen stannade den fan. Jag hoppade ut och sprang som en gasell och skulle ge den fan en jävla smäll. Jag slet upp fram till den och nej herregud, där bakom ratten satt en jättetjusig brud. Jävla Volvo, vem har råd att åka Chevrolet? Volvo, Volvo, jag vill ha en Volvo, en Volvo. Okay, well, I'm just gonna walk down the road here a little bit. Just look at stuff, kick things around. Got about an hour to waste. And, really not doing this walk justice. But I'm out, and that's the main thing. Now I know how the old P.A. Woodsman feels. When somebody comes in on top of you and tears everything up that you got. Okay, well. Hard to believe some of these trees are in here when I was younger. Back. Late 20s. I timbered most of all this stuff out here. Just me and another guy and a chainsaw and an axe. That's another trash pile. Doesn't look like anything usable in there for much of anything. Oh, we'll kick it around a bit. Just see what kind of critters kick out of here, knock out of here. And like I said, try to enjoy the day. Jag hade köpt en Chevrolet från 63 och rev iväg mot stan och skulle se om där fanns något att sätta staken i, någon liten bryt med glöd och energi. Jag gasat på och flinade åt dem som blev rätt snea när jag körde om. Men plötsligt hörde jag ett jävla liv. Det var någon tokig bondafan som körde förbi.